här, Johan? Ja, det är fantastiskt. Vilken uppbackning. Alltså, det är sjukt. Vad säger du om kaoset efter matchen? Ja, är det skärmen med att spela på så här gammal arena? Ja, jag såg det inne på telefon. Men det är helt sjukt. Det är jävla grejer. Alltså. Jag var ju med när vi förlorade. Alltså, när vi förlorade med farmen på stadion. Det var med samma sak då. På 24 tror jag var. Du får vara med om det här. Vad är det som gör Malmö till den här stormakten inom svensk fotboll? De jobbar åt rätt håll och jobbar... Vi har jobbat successivt hela tiden och försöker bli bättre hela tiden. Det visar att det är rätt. Kommer du kunna hänga med på fullfesten? Alltid. Hur fan alltså, det är bara kryckor och lite annat. Det kör vi. Ja. Det är bra. Stort grattis. Tack så mycket. Ja! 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 Ja!